där lämnar vi fotbollen och nu är det inte pojkar mot pojkar längre utan nu är det pojkar mot flickor och vice versa. Pojkarna på ena sidan väggen och flickorna på den andra. Här är sista omgången av Vem tar vem? Personkemi, för man tar självkontakt. Så där tappar den där. Okay. Okay. Man skapar självkontakt tack vare ordets makt i leken. Känner du till programmet, är det? Mm. Upplägget är väldigt enkelt egentligen. Du har en del frågor där. Mm. De kommer du ställa. Det här är väldigt okomplicerat egentligen. Det sitter tre främmande män här som du inte får se hur de ser ut. Du ställer lite frågor som du har skrivit. Till dem, de svarar. Du baserar ditt val, om du vill träffa någon av dem igen, på svaren du får. Och när du till slut har gjort ditt val så kommer då vinnaren, om vi säger så, ramla igenom den här smörpapper. Dörren. Varför kallas det smörpapper? Jag vet inte, för att man gjort av smör. En liten detalj i sammanhanget är varje gång precis innan du ställer frågor, då kommer den här börja blinka lite grann. Så här, som ett litet tecken på att nu är allvar. Är det någonting du undrar över? Nej. Känns det bra, Elin? Ja, det gör jag. Mm. Då, Elin, är det dags för dig att ställa första frågan. Så, take it away, första frågan. Om du fick ta med mig vart som helst i världen, vart skulle vi då åka och varför? Börjar vi med kille ett då? Mm. Jag har inget snabbt svar här nu, jag har gjort många ställen. Någonting bara, se en världskarta framför dig och tänk på något land. Varmt eller kallt? Har du ingen snabbt? USA skulle jag vilja åka till. New York och Los Angeles, alla ställen. Vi nöjer oss med det svaret, sa Ellen. Ja. Nummer två. Hur tröstar du mig när jag är ledsen? Ja, då skulle jag nog helt enkelt bara sitta i soffan och hålla om dig och kanske strö handen genom ditt hår och få dig att liksom prata och bara lyssna vad du har att säga. Det var ett fint, ja. Tackar. Så får du på nästa. Finns det något sexuellt förslag du skulle tacka nej till? Ja, det gör det ju. Jag är inte jätte high på den här att binda fast folk på udda ställen och sen ja, filma lite kort och sådär grejer. Men men du menar, gillar du det så går jag med på det också. Ja, absolut. Jag är klar. Man gör det. Till nummer två. Kanske något med urin eller något sånt, det skulle jag väl inte vilja ge mig in på, men annars så skulle jag gilla det. Klassiska golden shower. Ja, precis. Om det, ja. Den bangar vi för, alltså. Ja. Ja, den tar vi bort då. Ja, den tar vi bort. Killen nummer ett. Nej, jag är nog ganska öppen för förslag. Jag skulle nog gå med på det mesta, men sen vet jag inte hur sjukt du menar att jag skulle vara då. Jag skulle inte ta in djur kanske och... Gamlingar är ingen för mig heller. Det är vid dina gränser, det är helt uppenbart. Ja, gamlingar är ju samma sak. Jag tror att jag måste ställa mig lite grann här så att jag ser er också. Då är vi alltså framme. Har du någon följdfråga till killarna här? Nej. Jag tyckte det här med djur och just gamla som jag aldrig ens har hört som är fetisch. Gamla djur måste vara det absolut värsta som finns. En riktigt gammal chefer eller någonting. Det är inte höjda. Nej. Det gillar inte du. Nej. Nej, för fan inte jag heller. Vem tar vem? Det är strax tillbaka.